Det viktiga med samhällsforskning för mig är, och det låter kanske lite pompöst att säga, men för mig är det, handlar det om frihet. Människor lever hela sina liv i samhällen, men ofta utan att fullt ut förstå hur sina samhällen fungerar. Vad samhällsforskning kan ge oss är fler perspektiv, fler alternativ, möjligheter att se oss själva utifrån, att bli fria från vanans och traditionens makt och ytterst att kunna agera mer fritt.